I uppgift 7 så ska vi arbeta med enhetsomvandling. Och här är det blandat. Både i volymmått kan jag ange som liter, deciliter, centiliter och milliliter. Eller så kan det anges som kubikmeter, kubikdecimeter, kubikcentimeter och kubikmillimeter. Och här får man tänka lite olika beroende på vilken mått man använder. Däremot så ska man veta att en kubikdecimeter är samma sak som en liter. En kubikdecimeter är samma sak som en liter. Det är också bra då att veta att en kubikcentimeter är samma sak som en milliliter. En kubikcentimeter är samma sak som en milliliter. De första två frågorna, uppgift A och B, handlar om måtten centiliter, milliliter, alltså litermåtten. Första frågan är 250 centiliter. Hur många liter är det? Jag har skrivit upp här att en liter är samma sak som 10 deciliter. En liter är samma sak som 100 centiliter. Och en liter är samma sak som 1000 milliliter. Deci betyder ju tiondel, om ni kommer ihåg när vi jobbar med prefix förut. Så det behövs 10 stycken deciliter för att få en liter. Centi betyder 100 del. Så vi behöver 100 stycken centiliter för att få en liter. Och på samma sätt milli betyder milliliter. Milli betyder 1000 del. Så vi behöver 1000 milliliter för att få en liter. Och då ska vi skriva om uppgift 250 centiliter som liter. Och då tittar vi här. En liter motsvarar 100 centiliter. Då måste ju 250 centiliter motsvara 2,5 liter. Och då kan man använda sig av den här tabellen om man vill också. I sånt fall ska jag skriva i 250 centiliter. Börja med 250 centiliter. Läser av liter så blir det 2,50. Så det här är samma sak som 2,5. Eller 2,50 kan vi skriva, kanske lättare att se. Liter. Och det hänger ihop med att centi betyder 100-del. Vi dividerar med 100 och får 2,50. Man kan också tänka, vi har 250 centiliter. Som prefix betyder centi tiondel. Så vi då har 250 gånger en tiondels liter. Då får vi 250 dividerat på 10 liter. Som är samma sak som 250. Nej, förlåt. Inte centi betyder 100, det är såklart. Dividerat på 100. 250 dividerat på 100 liter. Och då blir det 2,5 liter. På samma sätt kan vi göra med 500 milliliter. 500 milliliter så vi skriver om som liter. Vi behöver 1000 stycken milliliter för att få en hel liter. Alltså måste 500, det är hälften av 1000, så det måste också vara hälften av en liter. Så det är lika med 0,5 liter. Milli, jag skriver upp det här på samma sätt som det. 500 milliliter. Milli här som prefix betyder tusendel. En tusendel. Och vi skriver 500 multiplicerat med en tusendels liter. Jag byter ut milli mot liter. Eller säga milli mot en tusendel. Och då blir det 500 gånger en tusendel blir 500 dividerat på 1000. Liter. 500 delat på 1000 är varje nolla flyttar vi komma till 1, 2, 3, 0,5 liter. Här i uppgift C så har vi istället kubikdecimeter och vi ska ange det som liter. Och det är grundenheten som man har bestämt att en liter är samma sak som en kubikdecimeter. En kubikdecimeter är samma sak som en liter. Så alltså måste ju, eftersom kubikdecimeter var samma sak som en liter, så måste ju 5 kubikdecimeter även vara 5 liter.
I nästa uppgift, D, så ska vi ange hur mycket är 1 kubikmeter i liter. Och då kan vi tänka oss, om vi ska skriva om kubikmeter till kubikdecimeter, eftersom kubikdecimeter är samma sak som en liter, hur mycket blir det då? Det är ett bra tips att man tänker sig att man har en kub. Och så tänker man, varje sida är 1 meter. Då tar man 1 gånger 1 gånger 1 så får man 1 kubikmeter. Om man istället vill ha i kubikdecimeter så gör vi om varje sida till decimeter. Då blir det 10 decimeter, 10 decimeter, 10 decimeter. Eftersom 1 meter är samma sak som 10 decimeter. För att räkna ut volymen på den här kuben och vi vill ha det i kubikdecimeter så måste vi ta 10 gånger 10 gånger 10. Och då får vi till 1000 kubikdecimeter. Och det här, när det står kubik, så kan vi tänka oss, vi är ganska duktiga på att veta att 1 meter är samma sak som 1 decimeter. Om vi vet, det här är en dimension, ni kommer ihåg vi pratade om, det här är längder, 2 dimensioner, så är det ytor, areor, och 3 dimensioner volymer. 1 meter motsvarar 10 decimeter, eller hur? Men om det står istället kvadratmeter som en area, då räknar man ut en area så här. Man har en rektangel, kan vi ha, så tar vi sidan gånger sidan för att få ut hur stor area den här har. Det betyder att om vi då ska ange 1 kubik eller 1 kvadratmeter till kvadratdecimeter så blir hoppet istället 100. För att om den skulle vara 1 meter, 1 meter, rita igen. 1 meter, 1 meter, så blir den här 1 kvadratmeter. Ska vi ange en i kvadratdecimeter så måste vi göra om det till 10 decimeter. 10 decimeter. 10 gånger 10 är 100, så då blir det 100 kvadratdecimeter. På samma sätt som vi hade här då, så blir 1 kubikdecimeter, då blir hoppet istället 1000 steg. Så man kan tänka det hopp man har i längdenheten, har man det i 2 dimensioner som ytor, då får man ta 10 i kvadrat, så blir det 100. Har man istället i volym som är 3 dimensioner, så får man ta grundlängdenheten. Om det är 10 hopp här så blir det 10 i kubik för att få volymen, eftersom det står en 3 här. 10 gånger 10 gånger 10 så blir det 1000. Så det där kan man bra tänka på.